Hej, jag tänkte påminna om en funktion i vår webbpost, eller DiskNow som den heter, som är lite problematisk ibland, och det är nämligen skräppostfiltret. Så jag loggar in på e-posten. Sen går jag på alternativet inställningar, som ni ser här i menyn till vänster. Klickar på det. Då får jag upp en massa inställningar. Jag klickar på mail. Inställningar för mail. Här får vi upp fyra flikar. Reading, composing, deleting och spam. Tyvärr så är det många som har den här ibockad. Vi tar bort den. Det är nämligen som så att vi har ett spamfilter eller ett skräppostfilter som ligger externt som plockar bort det mesta. Och vi ska alltså inte använda den här lokala funktionen som finns i vår e-postserver. Så ta bort den och sen klicka på OK. Det här skräppostfiltret, det finns ju under mail och i korgen skräppost. Nu råkar det vara tomt i den här eftersom det går till administrator. Men ganska ofta så kan det komma in mail här som är felaktigt filtrerade. Eftersom det inte är en funktion som vi har konfigurerat eller ska använda. Så se till att den där funktionen under inställningar, mail, spam, att det verkligen är tomt i den bocken. För det är stor risk annars att det försvinner post som vi kanske skulle ha läst. Och det var väl ungefär det. Så jag loggar ut. Tack så mycket.